Ja, det blev 1-1 mellan Lindö FF och Adas United och Alexander Kaja. Vad säger du om det resultatet här? Ett oavgjort, en poäng i alla fall. Vi är besvikna, vi förtjänar mer den här matchen. Första halvlek var inte riktigt vår halvlek. Vi kom inte riktigt igång till vår nivå, där vi vet att vi är. Andra halvlek bättre. Vi jobbade för varandra, vi slet, tog löpningar. Det gynnar sig i att vi gjorde 1-1. Vi kontrollerade i stort sett hela andra halvlek. Vi förtjänar mer tycker jag. Så besviket, fast vi ska vara nöjda med andra halvlek. Mm. Så är det ju. De fick ju ett mål väldigt strategiskt för deras del någon minut innan paus då. Hur gick dina tankar där? Eller vad sa ni i paus? Liksom, när ligger under med 0-1? Vi tänkte lite att det var oförtjänt. Att de gjorde att de hade ledning i halvtid. Tycker vi förtjänade mer. Vi var lite besvikna i halvtid. Vi vet att vi kan bättre. Vi tog det med varandra. Och det visar bara på attityden i andra halvlek. Att vi tog till oss där vi såg till varandra i halvlek. Att vi höjde oss. Vi blev bättre. Mm. Men vi kan ännu bättre. Det vet vi också. Ja, för ni trycker på. Viljan finns ju där att liksom... Du gör ju då 1-1 och sen också kanske för ett mål till. Ja. Eller hur kändes det? Ja, jag kunde gjort ett mål till. Jag tycker vi kunde... Du var nära där också. Ja, vi kunde gjort fler mål. Det är marginaler i fotboll. Vi behöver lite marginaler med oss ibland. Vi har haft det tufft. Vi har haft många chanser men inte satt dit dem. Vi måste bli bättre på det. Och på så sätt kommer vi vinna fotbollsmatcher. Vi visar bara att när vi kontrollerar matcher så kommer vi få chanserna. Och sätter vi dem så vinner vi matcherna. Mm. Jo, för Adas är ju ändå ett av de här topplagen då, som ligger framför dig där. Så att det här måste man ju säga var ett fall framåt kanske då, om man ser till de senaste matcherna. Ja, de gör det bra defensivt. Det gör de. De har inte mycket offensivt. Det är deras kontringar. Men jag tycker vi håller bra koll på dem. Men det som sagt, sätter vi dit våra mål, våra chanser, Då vinner vi fotbollsmatcher. Mm. Ganska enkelt skulle jag säga. Det krävs hårt jobb. Men det känns som att det kommer. Ketchup-effekten snart kanske att det lossnar lite. Vi måste ta tag i det redan nu. Vi måste gå in och själva lite. Vi måste jobba för varandra. Ta i tur med det på träningen. Jobba hårt för det. Och så sätt kommer det komma med tiden. Härligt. Tack så mycket.